och vår egen Beata Kull. Lärargalan grundades av den då 19-åriga Beata Kull för att hon saknade en plattform för att hylla sina lärare. Beata, 7 år med Lärargalan och det går inte att ta miste på din entusiasm i det här. Vad är bakgrunden till alltsammans? Alltså, jag älskar lärare. Det är samhällets superhjältar. Jag själv har haft så bra lärare och jag ser ju vad de gör med en individ och hela samhället. Och dessa vill jag ska glänsa och få glamour över sig och även så att vi skapar förebilder. Vad är en bra lärare? Vi vet alla att kunskap är makt och att utbildning är vägen till makten över sitt eget liv. Och många av oss hade inte varit de vi är eller där vi är idag om vi inte fått den här kunskapen av de lärare vi mött. Vissa av de här lärarna har ibland till och med förändrat vårt liv genom att inspirera och tro på oss när vi inte ens vågade tro på oss själva. Du gav mig verkligen ett självförtroende. Du gav oss en framtid. Du är den bästa läraren jag haft och har. Du hjälper en så att man når sina mål. Man kan prata med dig alltid och om allt. Du är världens bästa lärare. Jag har haft dig i 1 år och på det året har jag lärt mig mer matte än på något annat år. Det bästa med dig är att du är så tålmodig när man inte riktigt förstår någonting. Tack så hemskt mycket, Gud. Ja. Det blir mycket, mycket lättare i skolan då man vet att du liksom finns där för höra och allt det där. Du gör lektionerna spännande och väcker historien till liv. Du är den bästa läraren jag någonsin haft. Ja, det var snälla, rara ord. Du har tagit tiden och energin att verkligen lära känna oss. Du ser oss som individer och gör allt för att vi ska kunna bli det bästa vi kan vara och allt för att vi ska kunna utvecklas. Du tar fram våra bästa sidor och du har alltid trott på oss. Vi vet att du är på vår sida och det gör oss så trygga. Jag är jätteglad att vi har dig. Innan du kom till den här klassen så jag hade det ganska svårt. Det var inte mycket som gick för mig. Det var kaos, men du har fixat till det. Enligt hinduismen gömde Gud den dyrbaraste juvelen där han visste att du inte skulle titta. I din egna ficka. Ibland är omgivningens röst så hög att vi glömmer bort vår unika talang. Att vara äkta innebär att frigöra sig från det vi borde vara och börja känna efter vem vi verkligen är. Det kan hjälpa ibland att blunda och tänka på ett minne när du sysslar med något som gör att både tid och rum försvinner. Vad gör du? Vem är du? Och varför mår du så bra? Det här tillståndet, det är minskat. Det som jag brukar gå tillbaka till när jag känner oro eller inte riktigt vet vem jag är. Och vi ska värna om de här tillstånden. Du som lärare, när känner du att du har mest magi? Och vad behöver du som lärare för att hitta de här stunderna? Välkommen till Lärargalans digitala föreläsning. Mitt namn är Beata Kull och jag har grundat stiftelsen Lärargalan. För att jag tycker att ni lärare, ni är freaking fantastiska. Ni formar framtiden. Ni är våra superhjältar. Och idag vill jag peppa er för att jag tycker att ni ska sträcka på ryggen för att ni har valt yrket att bli lärare. Vill du hälsa Sveriges lärare någonting? Att ha en bra lärare kan förändra ett barns liv. Så fortsätt med. Se barnen som unika individer och att fortsätta utveckla dem och göra dem så stora de bara kan bli utifrån sina förutsättningar. För den är super, super bra på. Så lycka till, kära ni. Jag vill egentligen säga tack. Jag tycker att läraryrket är så otroligt viktigt. Lärarna gör så bra jobb. Bästa, fantastiska människor. I ryggraden i det svenska samhället. Så stå på er och kämpa vidare. Och jag kommer göra allt jag kan för att hjälpa er. Världen är komplicerad. Men också det finns mycket positiva uppgifter att göra. Och att ni röstar om både med kunskap och värderingar, det är oerhört viktigt. Och jag önskar er all lycka i ert viktiga arbete. Och kämpa för rätten att undervisa på det som ni verkligen är bra på, det som ni brinner för.
Till alla svenska lärare, jag älskar er. Så snart ska ni bli lärare för en hel klass. Men vart börjar man? Micke Hermansson, han har en idé. Jag har de här tipsen till en riktigt bra lärare. Håll det kort och håll det enkelt. Det låter väldigt banalt och självklart, men det är supersvårt faktiskt. Lyckas du med det, då är du hemma. Så titta på de bästa, pröva, träna och sen gör du din grej av allt det där. Kort och enkelt. Lycka till! Och som den fantastiska läraren Maria Widman säger, så ger hon er lärarstudenter som tips att första gången ni kommer till er nya arbetsplats, det är att chilla lite, ta det lite lugnt, känna av miljön, observera sina kollegor, elever och skolan. Och att egentligen att bara göra sitt jobb. Och när man känner sig lite säker i kläderna, ja men då kan man börja experimentera. Men det kan vara skönt att ha lite riktlinjer. Årets mellanstadielärare 2020, Jimmy, kommer ge er hans bästa tre tips. Mina tre tips till er som lärare, det är att först att bygga relationer. Det är A och O att bygga relationer med sina elever. Var inlyssnande, var engagerad. För alla eleverna har olika behov. Och tar du tiden att verkligen lyssna på dem och bygga relationer, så har du så mycket vunnit. Mitt andra tips är att ha en tydlig struktur i ditt klassrum och i din undervisning. Att ha det tydligt för eleverna vad som förväntas av dem under lektionen och vilka arbetssätt och vad de behöver besvara för olika typer av frågor. Det skapar en trygghet för eleverna. Mitt tredje tips är att ta hjälp av det kollegiala lärandet i skolan. Dina kollegor är fantastiska på det de gör. Och släpp prestigen, våga fråga och be om hjälp. För du kan lära dig så mycket och utvecklas otroligt mycket av det du har nära dig. Och som ni hör så värnar Jimmy väldigt mycket om relationsbygget. Och det som jag har förstått, om jag lyssnar på till exempel en lärare som Alicia Faste, som är riktigt grym på ledarskap, är att relationsbygget och ledarskap hänger lite samman. Om man skapar sig en bra relation med sina elever, man är nyfiken, man respekterar dem, man accepterar dem för vilka de är, ja men då kommer de göra detsamma till en själv. Och då kommer man kunna få utrymmet att leda i ett klassrum. Och ett knep som jag har för att skapa en bra relation med en ny person som jag plötsligt träffar, det är att fråga mig i huvudet, vad gillar jag med den här personen? Och det gör att jag automatiskt installerar mig gärna på att jag börjar gilla henne. Och jag skapar en gemensam plattform där vi tillsammans kan skapa en relation. En som är fantastisk med att se och även tro på eleverna, det är årets lärare 2017, Vedran. Det finns givetvis många påverkansfaktorer när det kommer till undervisning, men jag vill belysa respekten och framförallt respekten en lärare bör ha gentemot sin elev. Jag har jobbat i ett antal år nu och insett att elever är väldigt insiktsfulla. Så när jag planerar en lektion brukar jag försöka se den utifrån elevernas perspektiv. Jag ställer mig frågor som, hur vill jag bli bemött? Vad behöver jag just nu? Och att analysera undervisningen på det här sättet gör mig mera ödmjuk, mera förstående, mera flexibel. Och jag blir medveten om elevernas roll i lärandeprocessen. Jag är i första hand i skolan för mina elever och jag brukar tänka så här. Elever minns inte alltid vad man har sagt, men de minns hur man fick dem att känna. Tack. Årets ledare 2019, Andreas, han beskriver vikten av att se varje elevs talang. Årets gymnasielärare 2019 berättar att det är viktigt att ställa krav på eleverna. Var inte rädd för att ställa höga krav på eleverna, att ha höga förväntningar, för det kommer eleverna att möta när de ser att du tror på. Att ägna tid åt att lära känna eleverna på rasterna kan göra det så mycket lättare för dig som lärare att nå in med kunskapen under lektionerna.
Är det så här Cristiano känner sig eller? När Järvaskolan slog upp portarna 2016 var man fast besluten att vända trenden i området. Och vet ni vad? De lyckades. 2019 går över 90% av eleverna ut med gymnasiebehörighet. Ett fantastiskt resultat som ligger en bra bit över rikssnittet. Och vad är nyckeln till deras framgång? Våra lärare arbetar väldigt annorlunda. Det finns ett stort antal elever som benämner lärarna som sina extra föräldrar. Så våra lärare, de investerar verkligen från hjärta och själ. Det här är bästa läraren och har 3 stycken jobb i den här skolan. Skolan skulle inte klara sig utan henne. Allt det här som jag gör ute på rasterna, det underlättar ju bara mitt arbete in i klassrummet. Istället för att sitta och dricka kaffe med kollegor så kanske jag på den här kvarten vinner deras förtroende, deras respekt. Vilket leder till att jag som undervisande lärare liksom inte alls behöver höja rösten lika mycket. Eller, för jag har redan en relation med eleverna. Alltså det är väl mer att vi pratar med dem och då liksom de förstår vad vi säger. Vi har en jättebra relation till lärarna. De lägger till hänsyn om vi kommenterar med något. Det är sant. De säger till en när en går av gränsen eller ja, när den är tyst så kanske de kan lyfta en. Det är sådär då. Jättebra lärare. Varje år så besöker vi alla elever som ska börja hos oss i årskurs 7. Vi besöker deras hem och deras familjer. Just idag besöker vi familjen Osman. De har 2 pojkar som går på Järvaskolan årskurs 7 och 8 idag. De har också haft en dotter, Naima, som idag går på gymnasiet men som tidigare har gått på Järvaskolan. Och Naima, hur har Järvaskolan hjälpt dig nu när du går i gymnasiet? Ja, det var som att vi var en familj som byggde tillsammans och utvecklade tillsammans genom att alla förändrade sina kunskaper, fick bättre betyg. Jag hade inte heller så bra betyg när jag kom in i hela skolan och jag gick ut med toppbetyg om man säger så. När man ser dem med toppbetyg och komma in i vilket gymnasium man vill, då är det liksom, det är värt det. Det är värt all tid. Så Järvaskolans slogan är ju allting börjar med en dröm. Och det var verkligen det som hände. Men ja, nu kom jag till faktiskt gymnasiet jag ville vara i och jag pluggade det jag ville plugga i. Och det var skolan som hjälpte mig. Vårt viktigaste uppdrag är att varje dag komma till en skola där våra ungdomar ska känna sig trygga. De ska känna att de är lika mycket värda som alla andra människor i samhället. De ska känna att de har samma förutsättningar, att de kan uppnå sina mål, att allt är möjligt. Men tänk vad nervöst. Första dagen man kommer till skolan som lärare och ska hålla sin första lektion. Hur gör man? Hur tänker man? Alicia Fast, hon berättar hur hon förberedde sig för att stå inför lärargalan 2018 på deras scen. Och då behövde jag någonting som peppar upp mig. Så då satte jag på Lalles låt i badrummet när jag höll på att fixa till mig. Och det var ju den här Bara var dig själv. Och oj, jag blev igen så lite rörd. Det är bara för att jag tänker på att just hennes budskap att bara vara dig själv, det här blir jättebra. Att du ska inte liksom ta någonting från någon annan och folk som vill kanske klanka ner på dig och vill, inte dig ont, men vill kanske göra saker som inte är så bra. Stå över det och bara vara dig själv och se till att göra det med ödmjukhet. Så jag gick in till lärgalen och hade den här låten och bara kände att det här känner jag mig stark av. Och när jag kom tillbaka på onsdag, för jag har fortfarande kvar i Stockholm, skulle åka på tisdagen. Så när jag kom på onsdagen så sa jag till eleverna visste ju då att jag hade vunnit. Och när jag kom hit så fick jag komma med eleven och krama mig, sprang mot mig och krama mig. Så kom jag in i klassrummet så sa jag till dem, vet ni vad liksom, ni ska också bara vara er själva och ni ska lyckas, ni... Det ni gör nu ska ni fortsätta med. Och så berättade jag om då, ja, ni vet den här låten Lalle, bara vara jag själva. Det är det ni ska vara. Och så satte jag på den och så var de så bara, ja, det är precis så det är. Och så satte vi den på jättehögt ljud och så bara spelade vi den och alla eleverna liksom så här trallade med och hängde med i sången. Och det var bara så fint. Det var ett fint ögonblick som jag alltid kommer att ha med mig. Hej! Jag heter Åsa Waldov och jag jobbar som rektor här på Drottning Blankas gymnasieskola, Stockholm Södra. Först av allt så vill jag passa på att gratulera er till ett fantastiskt yrkesval. Som ny lärare så har du rätt till att få stöd och hjälp in i yrket. Och det är en ovärderlig hjälp att kunna få bolla sina frågor
med en mer erfaren kollega eller med sin rektor. Så kräv det. Och det här då med relationer och ledarskap. Om vi går tillbaka till att vara en bra ledare, då handlar det mycket om att leda en klass åt rätt riktning. Men om du frågar mig, ja men hur kör man till Skåne? Då kommer jag ju svara på olika sätt beroende på om jag befinner mig i Stockholm eller Köpenhamn. Därför är det alltid viktigt att titta var befinner sig eleven här och nu. Och någonting som kan vara knepigt som ledare, det är att ibland så får man ju faktiskt inte den responsen som man önskar. Man gör det rätta, tänker man som lärare och som ledare. Men man kanske känner att en elev är otrevlig. Eller att man börjar irritera sig på en lärarkollega. Och då är mitt tips att fokusera på det som du kan påverka. Jag kan påverka att göra det bästa. Och jag kan påverka att lägga energi på det som gör så att jag kommer bli ännu bättre person och en ännu bättre lärare. Och det är så spännande, för ni undervisar så många olika individer. Och det finns en metod, eller snarare mall, som säger att det finns 4 olika inlärningsstilar. Och den första stilen säger att man vill få frågan vad besvarad. Som du som lärarstudent, du vill veta vad ska ni lära er i den här kursen. Likadant vill eleverna veta det. Den andra stilen vill få svar på varför ska ni lära er. Du som lärarstudent kanske vill förstå, varför ska jag just lära mig det här momentet? Vad är det till för? Och den tredje eleven vill få svar på hur den ska lära sig. Den är mer praktiskt lagd. Som att du som lärare, du vill testa rent praktiskt att vara lärare i ett klassrum. Och den fjärde inlärningsstilen, den vill få svar på när och var. Det vill säga, när i tiden kan du få användning av den här kunskapen. Och om du är nyfiken på att testa vilken inlärningstyp du är, då går det att göra på Lärargalans hemsida. Gå in på www.larargalan.se. Slutligen så vill jag säga att vi spenderar ju faktiskt jättemycket tid på sociala medier. Ja men kanske 3-4-5 timmar per dag. Och tänk om vi bara skulle lägga 5-10 minuter på att reflektera kring hur vi är som person, men även hur vi är som lärare. Och även att anteckna allting som går bra, så att vi kan förankra det och bli ännu bättre på det som vi är bra på och oftast det som vi tycker är roligt. Tack för att ni väljer att bli lärare och tack för att du väljer att bli lärare. Och kom ihåg din unika talang och gåva. Den är du unik med. Och den mår världen bra av att se. Och den ska du ta tillvara på. Du ska förankra den. Du ska älska den. Och förstå att du är fantastisk. Lärarnas Riksförbund Studerandeförening är en studerandeförening för dig som läser till lärare eller studie- och yrkesvägledare. Och vi finns representerade i hela landet och är en stor förening, vilket gör oss till en stark röst i den utbildningspolitiska debatten.